Nej men hallå igen! Tja, hur mår ni? Jag mår jättebra. Jag tänkte, det har regnat så fruktansvärt mycket där ute. Det är så grått och trist. Så varför inte spela lite spel, tänkte jag. Nej men skämta. Men vi fortsätter, vi kör igång helt enkelt. Nu ska jag sluta prata här och nu kör vi igång. Hej hå! Loading! Yeah. Vi kör igång nu då! Kom igen, synen! Vänta, hur var det man ska köra? Nu kör jag då. Oj! Vänta, jag måste... My pillow. I need my pillow. Pillow. Ja. Så men nu kör vi. Hej då. Nu kör vi. Jag har glömt bort kontrollen här. Ja, inte så bra sådär. Va? Aha. Ja. Vad men det är någonting. Och det är en pusselbit där måste jag ha. Så där, ja, nu kör vi. Hoppa. Men det går ju bra för mig. Så. Jag kan få upp det. Ja. Yes. Nu kör vi tillbaka då. Vågar man gå ner i vattnet tror jag? Eller dör man då? Nej, det kunde man visst göra då. Man måste ju kolla överallt så man inte missar någonting. Till exempel den där bananen där. Det får man inte missa. Okej, det var inte så. Jävla haj. Upp då. Så. Och där är grisen. Vänta. Jaha. Det var väl kul. Nu kör vi då. Men fan, det är jävla bajskar. Den där ringer på dörren. Jag spelar in nu. Det var bara min mamma. Min mamma som kom hem. Men nu kör vi då. Det var min mor. Så. Men bajskorv.
Ner. Upp då. Vänta, det var någonting. Liv. Okej, nu ska vi se. Goda med där. Goda bara här. Hur kan man komma dit där? Så ja. Det var någonting också. Så var det med en annan. Nej, inte. Sen fortsatte vi rösan då mot Deathfish. Så är det. Hoppa! Som guden sa. Nej. Så gör man. Ah, vi har den. Yay! Nej, upp. Gud, jag tror jag var på väg att förlora henne, men det var nej. Det där. Men ta det på. Här, där. Okej, jag ska gå upp dit nu. Nu tar man så. Hoppa! Bananas, bananas. Loading. But I lost my friend. Not good at all. Men vi säger så i den här gången. Jag kommer fortsätta spela här nu. Men ni får hålla utkik lite senare idag för den del som kommer nu. Men tills dess, ha det gött, så syns vi snart igen. Hej svejs!